Vad gör du med bandet så att säga? Jag lägger ut det på internet. På YouTube? Ja. Ja. Jag filmar bara mig själv så här. Vad heter du där då? Där heter jag Hela Pingsten. Hela Pingsten? Mm. Ett ord. Det syftar på att pingstdagen som den beskrivs i apostelgärningarna innehåller både det karismatiska men också socialt engagemang och kärlek. Och att vi måste liksom ha båda delarna. Vi kan inte uppväcka halva pingsten, utan vi behöver liksom ha både karismatik och engagemang kombinerat. Ja, för 2 veckor sedan då läste jag lite grann ur Jack Deers bok Surprised by the Voice of God om profetians gåva. Och där nämner han en person som heter Paul Kane ganska mycket, som är en god vän till honom och som han har många erfarenheter från liksom Pauls profetiska tjänst. Så idag tänkte jag snacka lite mer om vem Paul är. Han har en väldigt häpnadsväckande historia. Hans mamma, som hette Anna Kane, hon menade med bestämdhet att Pauls födelse var fullständigt övernaturlig. Där skriver bland annat en kille som heter Mike Bickel om i sin bok Growing in the Prophetic. Att när Anna Kane var gravid, eller blev gravid med då sin första son 1929, har hon skrivit här, så var hon väldigt, väldigt sjuk. Hon hade 3 kroniska sjukdomar. Det var hjärtproblem, hon hade allvarlig bröstcancer och så hade hon också tuberkulos. Så att hon hade verkligen hamnat i en väldigt allvarlig situation. Hon hade undersökts på Baylor University Hospital. Och de hade förstås väldigt länge försökt bota henne, men kommit fram till att det går inte. Det är kört. Du kommer att dö. Och med den dödsdomen så sändes hon hem till Garland i Texas där hon bodde. Och då var hon gravid. Då var hon gravid, precis. Men Mike skriver här att likt Hanna i första Samuelsboken så sa hon till Herren att hon skulle tillägna sin son honom. Hon skulle tillägna sonen Gud om hon fick leva. Men hon var gift. Ja, och han skriver inte något här om fadern faktiskt, men jag utgår från det. Vilket fall så kan vi utgå från att det är en man som har gjort henne gravid. Ja, precis, precis. Det står inte att liksom... Det var ingen jungfrufödsel. Det var ingen jungfrufödsel. Nej. Tack god Gud. Precis. Halleluja. Ja. Ja, det är bra. Just det, dessutom, förutom bröstcancer, hon hade cancer på 2 ställen, både i brösten och i livmodern. Så att egentligen fanns det ingen chans ens om hon skulle överleva att barnet skulle kunna komma ut. Men hon bad om ett mirakel. Och det står här att en sen kväll när hon desperat ropade ut till Gud så uppenbarade sig en ängel för henne. Och sa att hon kommer få en son. Och att hon ska kalla honom för Paul. Han ska gå i aposteln Paulus anda och sprida evangeliet. Och uppenbarligen födde hon en son som Paul föddes. Och hon levde rätt länge. Hon blev 105 år gammal. John Wimber höll ett jättefint tal när hon hade gått hem till Herren. Så här, eftersom Paul sen blev involverad i vinjarrörelsen. Och det här låter ju nästan för bra för att vara sant.
Dock är det värt att komma ihåg att med tanke på alla händelser som sedan inträffade under Pauls liv, så är detta vardagsmat. Mm. Jag kommer räkna upp massvis, eller nu kommer jag inte räkna upp massvis, men det finns massvis med vittnesbörd på fantastiska mirakel. Jag kommer räkna upp några av dem. Paul föddes och Anna berättade inte om ängeln som hon hade mött. Utan hon ville att Herren skulle uppenbara sig för honom själv och ge honom en kallelse personligt. Och det skedde när Paul var 8 år gammal. Då fick han en tydlig kallelse från Gud att sprida evangeliet. Och han var en väldigt rolig ung pojke. Medan hans kompisar ägnade sig åt att leka krig, så brukar han gå ut i skogen och så satte han pinnar och stenar och gjorde kyrkbänkar. Sedan ställde han sig och predikade framför dem. Han hade också en tydlig gåva väldigt tidigt. Ska vi se. Ja, nästan. Så att han fick åka tillsammans med en baptistpastor som hette Dr. Parrish. Redan som tonåring när pastorn skulle åka runt och predika. Och redan då så uppenbarades det att Paul hade en profetisk gåva från Gud. Till exempel så berättar Mike här om när de skulle åka till... Nu är det någon som kommer. Hej Elena! Hej! Det kommer i alla fall. Ja. Yeah. Vi sitter och snackar om Paul Kane. Jajamän. Nej, det är lugnt, alltså. Ja, de åkte till ett sjukhus. Dr. Parrish och Paul Kane. För att besöka en församlingsmedlem. Men när de var på väg dit så sa Paul att han såg en syn av en annan person som fanns där på sjukhuset. En kvinna i 60-årsåldern som var klädd i en rosa klänning. Och Paul sa, vid hennes säng så sitter hennes bror som heter Tom. Och är med och umgås med henne liksom. Och när de kom dit så hittade de här två personerna. Och eftersom Herren hade det uppenbart för dem så kunde de liksom bekänna. Så att Pauls pastor insåg att Paul hade en gåva. Och det här började bli mer och mer känt. Paul fick följa med på möten, han fick hålla i möten. Så här. Han fick predika. Och som 20-åring... så började han på allvar åka runt i USA för att hålla väckelsemöten. Mm. Och det här var ju en tid när det var många fler som gjorde på det här sättet. Inom den amerikanska pingströrelsen så var det flera som började åka runt och ha stora tältmöten. Helande kampanjer och frälsningskampanjer. Så här. Och några av de här spårar ur efter ett tag. Till exempel den mest kända personen från den här tiden som hade så här stort tält. Han hette William Branham. Och han började lära ut irrlärare till slut. När han förnekade treenigheten bland annat. Så det var inte alls bra. Men ändå så fanns det bland många av de här
tältpredikanterna en genuin längtan efter att se Guds rike spridas. Och flera av dessa förekom i en tidning som heter The Voice of Healing, som publicerades i början på 50-talet. Och här är ett litet utdrag ur oktobernumret 1951 om Pauls kampanj. Paul stack ut lite från mängden för han var så pass ung. De andra var i 30, 40, 50 års ålder, men Paul var 20. Så här beskrivs Paul som a youth with a remarkable ministry who is stirring cities in the West with supernatural demonstrations of God's power. Och det är en hel del som står skrivet här, men jag tänker att vi kan börja med att läsa det som står längst till vänster. Riverside Meeting Sweeping Success by C.A. Guad, som då var pastor i en pingstförsamling där. The First Assembly of God. Evangelist Paul Kane has just closed another soul-stirring, heartwarming meeting. In Riverside, California, we have never seen God's love for man and man's love for God so beautifully demonstrated as we have seen it in the miracles he has wrought nightly through his humble servant Paul Kane. The blind saw, the deaf heard, the cripples were made whole. One sister was pointed to in the audience who had a very large growth on her face. Brother Kane said, "Lady, your growth will disappear." Thousands heard her testimony. Hundreds saw the growth disappear with their own eyes. The lady screamed, "The growth is gone," as it fell from her face. And now not a trace of it remains. I am happy to verify this testimony. Also many others. A young color sister came into the meeting with her leg in a cast from hip to ankle. After being prayed for, Brother Kane said to her mother, "Take this cast off." She did so. The child came walking to the services night after night without crutches, without a cast. A mother was told to bring an infant child to the platform for healing. Brother Kane told her that God had shown him that the child had spastic paralysis. As he prayed for the baby, it leaped in its mother's arms. The eyes lit up, the whole facial expressions became active and alive, and the child is now well. On the closing night, the giant tent overflowed with approximately 2,000 persons. Brother Kane leaves us to go to Grants Pass, Oregon, but we are praying that the great physician will visit us again through the precious ministry of Brother Paul Kane. We shall never forget the thrill of seeing hundreds saved, baptized, and healed. The gift of discernment is so perfect that it leaves the skeptic without any ground to stand on. Brother Kane's ministry was effective enough that many came from other states to be in his meetings. Där ser vi alltså att den här pastorn vittnar om dels helanden, men också det han kallar för the gift of discernment, vilket de här menar är när Paul kan säga saker om folk. Det som andra kallar för kunskapens ord eller helt enkelt bara profetia. Här står det också om till exempel, ja, vi kan läsa här längst ner i mitten kolumnen, så står det om den här kvinnan som hade den här utväxten. Large crowd sees cancer disappear. One night when I attended a Paul Kane tent meeting in Riverside, California, Brother Kane pointed to me and said the cancer I had on my face would leave. It was a very large growth, and as I stood, hundreds around me could see it clearly. Brother Kane, whom God has especially blessed, said, "I command the growth of cancer to disappear now." People all around saw it fall from my face in two pieces. There is not a trace left. Thousands of others were blessed also. I am so thankful for this miracle that instilled the fear of God in many hundreds there that evening. Och sen kan man också kolla på liknande vittnesbörd i höger kolumnen. Growth disappears instantly. När en kvinna som heter Mrs. Starletta Brown som skriver: Paul Kane prayed for my little daughter, Darlene Brown.
at Calvary Chapel, Los Angeles. Nej, Calvary Temple förstås. As soon as I heard of the things that were happening in the services there, I decided to go. The very first night, Brother Kane, who had never seen me before, pointed me out to the audience and told me everything that was wrong with me. I had never heard of such supernatural thing, for I was not a Christian, and he told me so. He also told me what church I belonged to, and this convinced me. Then, to my astonishment, he said, "Mother, your child has a growth. Is that also correct?" "Yes," I replied. Then he said, "Bring the child to me. Jesus is the best surgeon." He said, "The doctors have planned an operation. Is this also true?" It was very true. Then before praying, he said, "God revealed to me before entering the service that this child's growth would disappear." Then he prayed and said, "Audience, it's all gone." I looked and through my tears saw the growth vanishing. After 2 minutes, no trace could be found. Dr. Small, the surgeon, said, "What on earth has happened? This is truly amazing." I told him it was Jesus. I am now saved through this miracle. And this can be confirmed by thousands at Calvary Temple. De har också publicerat ett vittnesbörd från en annan pastor som berättar om samma händelse i vänsterkolumnen. Och det här är bara några av alla de vittnesbörd som kom från Paul Kings möten på den här tiden. Som vittnar om hur han kunde säga saker om människor som fanns där i publiken. Vad de hette, var de kom ifrån, vilka sjukdomar de hade. Och så bad han för dem. Och naturligtvis blev inte alla helade, men ändå många. Och det var många gånger väldigt fascinerande, dramatiska helande. Som sagt, den vågen av tältmöten som ofta centrerade kring en enskild predikant börjar spåra ur. Och Paul menar att han fick ett tilltal från Gud som var något i stil med "Leave the rat race." Dra dig ur det här, liksom, det här är inte sunt. Så, vilket gjorde att Paul avslutade sina möten. Och därefter var det många andra i den här vågen som liksom en efter en var tvungna att lägga ner, eller så var de tvungna att liksom omforma sin verksamhet, för det blev liksom lite konstigt så. Och sen var Paul rätt så passiv när det gäller liksom den offentliga verksamheten. Naturligtvis kan man inte upphöra liksom när man har fått en kallelse från Gud, om man inte lämnar tron, vilket han förstås inte gjorde. Men han hade inga offentliga möten så, utan han liksom tjänade Gud i det tysta. Men i slutet på 80-talet och början av 90-talet så fick han kontakt då med Mike Bickel, som hade skrivit den här boken här. Och via Mike Bickel fick han kontakt med Vineyard-rörelsen. Och då blev han aktiv igen. Mike Bickel hade en kyrka i Kansas City som var väldigt inriktad både på det profetiska och på bön för väckelse. Och där fanns det flera personer med profetiska gåvor. Men det var också så att man bjöd in många profetiska förkunnare eftersom man upplevde en kallelse från Herren att fokusera på detta. Och de här blev kända som Kansas-profeterna. Som fick ganska rejält med utrymme inom Vineyard. Så då började hålla konferenser om det profetiska. Och John Wimber, Vineyard-rörelsens ledare, undervisade om det profetiska och sådär. Och de deltog i konferenser och kom till Sverige bland annat. Och det är lite roligt.
när Paul Kane besökte Sverige för första gången. Då var han här tillsammans med John Wimber, inbjuden av biskopen Göteborg som hette Bertil Jäppner. Visst var det så? Och där så sa han, han delade bara ett profetiskt ord under hela konferensen, för Bertil Jäppner hade sagt åt honom att trodde inte att svenskarna var tillräckligt redo. Men det var ändå ett som man lyckades få ut, som jag har förstått det. Och det lät så här. I have a message for Hans and L-O-T-T-A. Vilket då var Hans och Lotta Sundberg. Men han visste inte hur Lotta skulle uttalas. Han hade aldrig hört något så tokigt namn som amerikan. Det är ganska fascinerande. Så sen fick Hans och Lotta en privat stund med honom i 3,5-4 timmar någonting på hans hotellrum. Och Hans sliter sitt hår för att han inte hade med sig en bandspelare att spela in det där. Men han har sagt till mig att liksom, en del kommer jag ihåg fortfarande förstås. Och det är en del som man har sett har liksom uppfyllts i deras liv. Men det här var ju liksom innan de blev ledare för Vineyard i Norden. Och de hade aldrig träffat Paul. De liksom hade ingen relation alls med honom. Och han upprickade deras namn. Och fick profitera över deras liv. Bill Jackson har skrivit en jättebra historia om Vineyard. Och där skriver han om Kansas-profeterna. Och han tar upp både positiva och negativa aspekter. Han betonar att det var en hel del som i Paul Kanes teologi som inte var särskilt genomtänkt. Och som kom väldigt mycket från hans tjänst i den här väckelsevågen liksom, på 50-talet. Det var mycket det här att profeterna, de skulle inte bara profetera utan de skulle undervisa också. Och alla kanske inte hade undervisningens gåva, alla kanske inte hade en sån teologi. Ibland kunde det spåra ut även där, och det gjorde det också. Och till slut så liksom fick Mike Bickers församling i Kansas lämna Vineyard-rörelsen och man avsluta de här profetiska konferenserna. Men ändå så är det lite intressant att Bill här beskriver hur han var med på en konferens. Om jag inte minns fel så var det en ledarkonferens där dessa Kansas profeter var med och profeterade. Och han skriver att Paul Kanes profetiska ord var väldigt fascinerande. För jag ska se om jag hittar det här. Det som förekom, som vi läste i den här tidningsutdraget, att Paul kunde pricka folks namn och sådär, det förekom även här. Så han skriver att Paul kunde säga han och hans fru, hans frus fullständiga namn som ingen använder. Båda gick under smeknamn liksom. Hon heter ju William egentligen, men alla kan man få bild. Det är för sig inte så jättekonstigt att lista ut, men eller jättesvårt att lista ut. Men om jag minns rätt så lyckades Paul pricka in alltså även deras mellannamn.
Så det är liksom, det här fortsatte förekomma. Men sen så avslutades även vinjarderan för Paul Kane. Och så liksom uppdagades det liksom att han absolut inte har levt ett syndfritt liv. Utan han föll. Och hade begått ett gäng synder. Vi behöver inte gå in på liksom exakt vad han är. Vilket förstås var jättetrist. Men liksom, och det är viktigt när vi diskuterar det här, för liksom medan vi betraktar, jag tror vi betraktar så här profetiska personer lite annorlunda än vad det är pastorer liksom, ibland, jag vet inte. Men liksom en pastor är liksom mänskligare, och då kan man liksom lättare förstå fel och brister. Men när en person liksom menar sitt tal och från Gud, då ställs det så mycket högre krav. Men i vart fall, jag tycker Paul Kanes liv och tjänst är riktigt fascinerande. Och det är ett tydligt tecken på att det inget är omöjligt för Gud. Han förmår använda var och en av oss. Han förmår göra större ting än vad vi kan be om eller tänka genom den kraft som mäktigt verkar i oss. Så det är bara liksom en uppmuntran. Och jag vill inte liksom glorifiera honom på något sätt. Han var människa som vi, har begått många misstag och synder förstås. Han är liksom människa. Men det är liksom en uppmuntran för liksom att det är Gud kraften ligger. Och det är honom vi ska eftersträva. Då ska vi ta och be för utgjuten av anden i Uppsala. Att Gud upplivar den profetiska gåvan ännu mer i sin församling. Gärna. Ja.